Elin, framåt, framåt! Framåt Elin! Du får lägga ner bollen. Kasta! Du får lägga ner bollen. Är det inkast eller? Ja. Framåt! Oj, oj, oj! Jobba, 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 jobba! Emily! Chans här! Bollen här! Kom upp med bollen här! Ta med bollen! Ja. Han får inte ta med sig med handen. Då blir det hans. Grön boll ditåt. Här ska gröna gå. Ja, ni kan köra där. Kör där. Gå där nu. Spela nu. Nu kör vi. Kom igen. Var det ju grön som tog det med?